Hallå, hallå. Orfeus här. Idag ska vi gå igenom noter. Hur vet man vad noterna heter? Vi ska alltså gå igenom något som heter tonhöjd. Vi ska inte gå igenom rytmer, för det är en annan del av noterna. Det finns alltså noter kan tala om rytmen eller vad den heter och sådär, vilken tonhöjd den har. Så här kan en not se ut. Och det vi är ute efter, det är ju inte hur långa tonerna är. Här ser man ju, den här är lång, de här två sitter ihop och de korta och den här är ganska kort. Sådär. Det är inte det vi är ute efter. Utan vi är ute efter att vi ska ta reda på vad de heter. Och det beror ju på var på de här linjerna de är. Så nu är vi i G-klav och då är tonerna så här. Så beroende på var på linjerna tonerna befinner sig så heter de olika och låter olika. Till exempel ett E. Ser ni E där? Den är på den nedersta linjen. Och sen F kommer över nedersta linjen. Så tonerna kan vara liksom både på linjerna och mellan linjerna på det här notsystemet. Notsystem är de här fem strecken. Och det är vår hjälp för att se vad tonerna heter. Målet är ju att vi ska kunna se vad tonerna heter utan att skriva vad de heter. Och det lär man sig genom att öva på det helt enkelt och spela väldigt mycket. Och kanske till och med ett tips kan vara att man tar en not och så använder man det här som jag har skrivit ut här och försöker hitta och jämföra med noten man har och skriva bokstäver till en början. Och så gör man det ganska mycket och till slut då så kommer man ihåg till exempel att tonen B, den är alltid i mittersta på mittersta linjen. Men det är inte hela sanningen. För vi har något som heter musikalfabetet. Och det kan också finnas låga B och det kan finnas höga B och så vidare. Som ni ser här uppe. Här har vi ett lågt A. Ser ni att den är väldigt långt ner den här noten? Och A finns även där. Och där. Och ni ser hur högt den är. Så att är den högt upp på notsystemet så är det ljust. Den är väldigt pipig och sen går den ner och här är den typ i mellanregistret och här går den ner och är mörk, mörk, mörk. Så A kan finnas på olika ställen till exempel. Alla noter kan finnas på olika ställen på de här linjerna. Och vi har också en sak som är viktig att veta, det är att om man går under eller över de här notsystemen, då får man skriva något som heter hjälplinjer. Och det är just det här. Här går det ner, så de får man skriva, det är så långt under liksom. Om ni kollar, här tar ju det slut, linjerna. Så då får man skriva hjälplinjer. Och samma gäller när man kommer upp här över linjerna och skriver hjälplinjer på de tonerna. Men vad som är viktigt att komma ihåg det är att det är alfabetet och det är A till G. Som går om igen. Så då blir det A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, F, G. Ja, ni ser. Det går om igen. Och vad man kan göra för att liksom se vad tonerna heter, det är att om du skriver upp alfabetet så här. A, B, C, D, E, F, G. Och så börjar vi här då. Vi kan börja med de här noterna. Då ska vi se. Den är på alltså andra linjen underifrån. Ska vi se. Ska vi se andra linjen underifrån. Men titta. G heter den. Den första tonen här. Den heter G. Och då ser vi här. Då får vi först kolla. Första steget är att kolla. Går nästa ton upp eller ner? Ja men titta, den går ju upp. Och den går upp ett steg, eller hur? Så då går vi till den här alfabetsgrejen här då. Vi är på G och tonen går upp ett steg. Då får vi gå uppåt. Och då innebär det att då går vi ner där till första. Alltså, för A börjar ju om här igen, eller hur? Så då har vi tagit reda på att det här är ett A. Den här då? Vi låtsas att den går upp två steg istället. Oj, så. Den går alltså en, två steg upp. Från A. Då kollar vi.
En, två. Ja, men titta, det är ett C där. Och så ser vi här. Den här då. Den går alltså ner en, två. Den går ner två steg från C. En, två. Då vet jag att det är ett A. Och sen ser vi här att de är ju på samma ställe de här. Samma linje. Mellanlinjen där. Och då är det också ett A. Och då låtsas vi här, ska vi se, om vi tar den här tonen och så tar vi att den blir en hög ton. Vi kanske tar låtsas att den går upp dit. Så, oj vad högt upp den blev då. Ska vi se. En, två, tre, fyra, fem. Så från A, fem upp. En, två, tre, fyra, fem. Ja, det är ett F. Det är precis vad det är. Och sen ser vi här att den också är på samma. Så man kan ju se och jämföra sen. Man behöver inte alltid använda den här alfabetsgrejen. Men för man kan ju se här, okej, den är ju på samma linje som den. Och då är det ett A, eller hur? Och när man gjort så tillräckligt mycket tycker jag. Då lär man sig till slut. Och se automatiskt vad tonerna heter. Och nästa steg i det här då. Ja, nu har vi då lärt oss notsystemet helt enkelt. Och det, jag tar det igen helt enkelt. Att då ser man liksom, då får man kanske använda ett litet facit som vi har här till exempel. Och då vet vi att den här som är här till exempel, det är ett B på mellersta. Och då kan vi liksom lätt ta reda på vad det här är för ton. Om vi vet att det är ett B. För då räknar vi. 1, 2, 3. B. Kolla. 1, 2, 3. Då är det ett E. Då är det ett E där. Så att när man går uppåt. Då går man upp i alfabetet. Som, alltså A, B, C, D, E, F, G. Men när den går neråt. Kolla här. Hur vet vi vad det är då? Jo, då går den ner. 1, 2. Då får vi gå baklänges i alfabetet. E började vi på. Det där är ett E. En, två. Då vet man att det är ett C. Så mitt råd är att ta några noter. Och så försök att skriva. Nästan som en liten, som ett litet korsord. Eller som en sudoku kanske man kan säga. Och när man gjort det många gånger. Då tror jag att man börjar lära sig vad tonerna heter automatiskt. Och känna igen och sådär.